Hey, honey. Idag ska jag visa mina Pokémon-kort. Jag ska säga här att jag har ett par kort som jag ska visa upp. Ja. Nu ramlar jag. Ja, jag har några nya kort som jag vill visa upp. Så. Ingen aning vad detta är. Dragon. Omlet. Poison Barb. Ingen aning vad detta är. Guld och kron. Ulta. Liten. Det var alla mina nya Pokémon-kort. Hej då.